den här kassetten sysslar vi med grundträning. Och vi visar övningar med bommar och ett fåtal stöd, det vill säga ganska lite hindermaterial. Det behövs alltså ingen stor hinderpark för att få en häst eller ponny lydig och lättriden. Svårigheterna med hoppning, det är oftast inte själva hindren, utan ridningen mellan hindren. Där brukar problemen vara. Just nu visar vi träning.